Hej på er och välkomna till min YouTube-kanal och i Call of Duty Ghosts kör jag idag faktiskt. Och vad är det som händer egentligen? Vi hoppar direkt in i action som ni ser. Det är precis det vi avslutade i förra avsnittet. Så har ni inte sett det så uppmanar jag att titta på det först. Så ni förstår vad som händer. Ja, vad vi ska göra egentligen? Vi ska spränga folk. Sådär. Ripp. Jag tror att vi ska... Dog de eller? Ja, nice. Jag tror att vi ska försöka sänka en sån här, vad heter det, oljeplattform. Simmar jag snabbt nu eller? Det var jättekonstig simanimation. Ska jag upp här? Tackar. Oj, oj, oj. Här, oj jäklar. Ja, precis. Den där ska vi sänka. Jag vet inte riktigt hur dock. Vi får väl helt enkelt... Ja, vi får väl sätta bomber lite här och där och försöka... Aj, aj. Fan, ni är ju många. Det blir så konstigt för jag spelar ju bara kod när jag spelar in det. Så jag får ju, jag kommer ju aldrig riktigt in i det. Jag spelar jättemycket... Eller ja, jättemycket, men det jag spelar på min fritid mest nu för din, det är ju Overwatch. Och det är ju också, alltså ett skjutspel så här. Men det är ju inte alls samma sak. Så det blir väldigt, aj, det är ju väldigt annorlunda känsla i spelet. Så jag förstår om ni tycker att jag verkar lite noobig. Men jag spelar inte på någon svårighetsgrad heller. Alltså jag spelar ju på typ medium svårighetsgraden liksom. Men huvudsaken är att ni faktiskt får se vad som händer i spelet. Det är ju roligare att se att storyn kommer framåt än att jobba där eller någonting. Eller vad tycker ni? Oj, sorry. Sorry, hash. Så där ja. Ni dör ju som smulor. Jag vet inte hur smulor dör, men... Spräng då! Oj, oj, oj. Det här smalde ordentligt. Oj, Jesus. Är han kvar där bakom? Nej. Ja, var ska vi nu då? Vi ska upp där på något vis, antar jag. Get over here. Ja, men jag är ju här. Jaha. F. Där. Det är bra att det var ingen indikation på att jag skulle... Oj, oj. Ska jag upp nu? Hold left. Okej. Coolt! Sån här ska jag ha på riktigt. Han bara, den där byggnaden vill jag upp på, liksom. Så jag kan se hela staden. Och då bara, ja, men då tar jag min lilla replina här och åker upp. Bara för att använda det för nöjesbruk, liksom. Är du ska dö. Aj, aj. Inte jag, men efter mig. Jag hoppas verkligen att... Oj, remastered-versionen av Call of Duty Modern Warfare kommer som en ensam utgåva snart. För just nu måste du köpa Infinite Warfare för att få med den nya remastered-versionen. Men jag vill inte ha Infinite Warfare. Jag vill bara ha remastered. Så jag känner inte för att betala typ 600 spänn, 700, vad fan det är. För ett spel jag inte vill ha för att få ett annat spel som jag redan har fast inte remastered. Jag kan tänka mig betala typ 200 för det kanske. Men så är det inte värt alltså. För jag har ju redan spelet. Alltså vanliga spelet då. Det här larmljudet var ju lite jobbigt i bakgrunden. Han dogade. Jag tänker ta ditt vapen tror jag faktiskt. Den kanske var fin. Öppna! Jaha, du sätter tejp där du. Det är silvertejp det där. Det ser jag det. Men kan jag få gå? Akta på er. Hash! Du är bara i vägen. Det har jag sagt hela tiden. Ja, jag movar. Men akta då. Alltså jag får inte röra mig för att... deras AI är så konstig.
Ja, nu är det shit att de hörde det där. Okej, jag breachade dörren. Oj. Jag tror han räddade mitt liv precis. Oj, oj, oj. Vad flashar då? Ja, den har jag redan gjort tiden. Eller menar han att jag skulle göra det? Jag vet inte. Alltså jag tycker det är ganska svårt att ens se vart fienden är ibland. Det kommer jag ihåg i Modern Warfare. Då i början av spelet så är man i något, alltså i en tv-studio typ. Och det är jättemycket tv-apparater överallt och datorer och... Ja, ni fattar. Och så, den var skitsvår att komma igenom, kommer jag ihåg att jag tyckte. Det var precis när spelet hade släppts. Då spelade jag till Xbox 360. Det var typ det första spelet jag spelade till 360 överhuvudtaget. Oj, han ska få stryk. What are you doing? Det tyckte jag var skitsvårt. Ja, nu spränger vi hela jävla skiten här. Ouch. Han dog. Ska jag öppna eller ska ni öppna? Det är väldigt dåliga på att förklara. Ja, du öppnade, okej. Oj. Nu är det kallt ju. Ja, det är kallt här. Ja, det roliga är att det är kallt med mitt rum på riktigt också. Så. Oh, Jesus. Weapons free. Då börjar vi skjuta folk nu. Alltså, nu lät min Discord igen. Jag är ju så jävla dum. Jag glömmer alltid bort att ändra till upptagen på Discord. Det är det som är grejen. Jag måste ändra till upptagen för att det inte ska låta någonting. Men jag glömmer alltid bort att göra det. Och jag vill inte ha det hela tiden heller. För då, när jag inte spelar in, då vill jag ju se när folk skriver till mig liksom. Aj. Nu är livet nu på rötter. Det är blodsocker, vet ni. Oj, du är en jäkla raketkastare. Men nu borde vi inte hjälpas åt att försöka komma ut här i liv istället. Jag vet att det var vi som sprängde hela skiten, men ändå. Ni borde ju inte vilja dö, eller? Men de kanske vill, det vet inte jag. Han dog, hade! Behöver vi slut på skott, då? Oj, jäklar vad grejerna... Pajeriner. Så... Slapp du dö på ett hemskt sätt. Okej, de dog också. Oj. Här måste man huka sig. För att det är jättemycket rök här, för att det brinner så jäkligt. Ja men, alltså. Det är taskigt att döda precis alla man ser, tycker jag. De försöker bara göra någonting bra, så kommer du döda dem. Ah! Nej men va? Jag försökte, va? Tryckte jag på fel knapp, eller? Jag försökte använda kniven på han. Vilken knapp är det? Ja, E, jag tryckte på F. Åh, vad dumt. Så, nu. Nu jäklar dör folk. Är han kvar här? Nej. Nu är han ju död innan han... går bakom. Men nu går vi upp i röken här. Här, vi går upp i rök. Hej! Oj, är det där våran nisse? Tror inte det faktiskt. Jo, det var det. Vilken tur. Oj. Ja, oh, nice. Jag tror att de mår inte så bra längre, tror jag. Kan inte vara en helikopter fortsätta skjuta på fienden? Så vi kommer igenom, levande. Sådär. Alltså de kan vara fler som är i bakgrunden hela tiden. Så det måste vara ganska svårt för aj, för er också att se. Kan vi inte ta någon gå runt här tills man slipper bli skjuten? Här är du, raketkastarsnubbe.
Dö era fanskap. Jag vill inte vara med er. Jag vill inte vara vän med er, förstår ni väl? Det är ingen som tycker om er. Nu är jag helt slut på ammo i det här vapnet. Nice. Jag tar upp shotgunen. Så jag har två vapen att välja mellan. Den kanske är skitbra. Vi får testa. Det är lite annorlunda. Jäklar vad många de var här. Ja, man fick inte skjuta många skott, men den verkar vara ganska stark i alla fall. Aj. Ja, vi kommer framåt i alla fall. Hur långt? Nej, nog inte så där långt va? Nej, nu kör vi avståndsvapen här istället. Aj. Han sitter i en jäkla turret där. Eller gör han det? Inte nu längre i alla fall. Aj. Ja, det var en till. Ja, han fick hoppa över dem, inte jag. Men vi så skjuter med det. Jag tror att det är lugnt nu faktiskt. Det var dumt det där såg ut. Han bara wii och så dog han. Han var mitt i animationen så han kunde inte dö liksom i animationen. Han var tvungen att göra klart sin animation sen kunde han dö. Det är så underbart när det blir så i spel. Men kan jag få gå upp för trappjäveln? Så öppna dörren då, tack så mycket. Nu går vi. Ska vi spränga på den här sidan också? Let's finish the job, ja tack. Jag ska ha löneförhöjning för det här, det känner jag. Hur gör jag det då? Okej. Okay. Oh, det här var det här var lite läskigt. Jag ser inte ens vad som händer. Okej, okay, nice. Nu jäkla där lär sjunka här. Så nu får vi nog skynda oss. Precis så. Späng, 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 Merk. Nej, jag ser ingenting. Det är skitläskigt. Det flyger prylar. Aj, aj. Helikopter, hjälp oss. Jag vill med, jag vill med. Tack så mycket. Jag vill inte åka båt, jag vill åka helikopter. Tack så mycket. Där ser ni oljeplattformen. Det gör ni inte alls. Jag bara skojar, ni ser inte alls någon oljeplattform. För den finns inte längre. Det blir ju skönt att höra. Det där var väldigt väldigt intens avslut. Det jag gillar när det är så. Det är coolt. Nu ska vi lyssna på vad de säger här. Om de än säger någonting. We lured the Federation fleet away. But the factory is still guarded by one ship. A destroyer packed with advanced weaponry. Its air defenses prevent an attack from above. But it's vulnerable in one place. 60 feet below the waterline. Near its thermal exhaust port. Keegan, Logan, I'm tasking you with this. Clear us away to that factory. Roger that. We're gonna add one more ship to the graveyard. Ja, nu ska vi sänka ett skepp alltså, som vaktar platsen vi vill komma åt, antar jag. Och nej, är det här någon så här under C för sjunka? Okej. Okay. Är det någon så här ska hela uppdrag vara under vatten? Hur fan vad jobbigt i så fall. Jag vill inte att det ska vara så. Ja, nu kunde jag simma snabbt. Ja, fina fiskar. Ser ni? Hej, hej, hej. Hur fan vad läskigt. Den där hajen vill inte jag vara vän med. Nej, jag såg hajen alltså. Jesus Christ. Jesus Christ. Jag vill inte bli hajmat. Helst inte faktiskt. Jäklar vad mycket skrot det ligger här. Hur kommer det sig? Har det sjunkit en massa andra fartyg här? Hör ni?
Det är en ubåt här någonstans. Fy fan vilket häftigt ljud alltså. Nej, nu försvann det. Det var ju askult ju. Oh. Ja men de där båtarna lär inte se oss eller? Ja, där kom det igen. Oj, oj, nu var det dykare här också. Letar de efter oss eller vadå? Vet de att vi är här? Nej. De måste ju bara ha dykt här av andra orsaker. Jaha. Ups. Jag missförstod lite vad han menar. Aj. Det var tydligen så att det krävs fler skott nu för att döda dem. Jag kunde sluta skjuta mig. Skottet flyger saktare och det krävs fler skott eftersom att de inte går in i huden lika bra, antar jag. Än någon som gick. Då får vi döpa ett par stycken i alla fall. Här var något gammalt skepp. Den här måste jag lägga ett tag. Ja, jag stayar down. Oh, det är ett booty. Jag vill se vad du kollar på. Salvage sub. Vad menas med det då? Letar de användbara grejer eller? Från de här vraken. Vad är det där? Jaha. De snor saker. Det är mina saker. De kan inte ta mina saker. Men Keegan, ska vi dra eller? Det är, jag får ju simfötter eller? Vad är det för gick? Ja. De är ju som pesten de är. Ja, än så länge har det här uppdraget faktiskt varit väldigt häftigt, även fast det är under vatten. Så här vattenuppdrag brukar vara ganska dryga i spel. Jag har 4 stycken. Jaha, 4 stycken ska dö på min go. 3 döda, vart till sista? Han är där bakom. Han är ju dum i huvudet som ser man fram. Ja, jag är ensam kvar. Det bästa är att se mig framåt där. Ja, det där gick ju lite bättre än förra. Nu när jag visste att man skulle mata skotten ner. Vart har vi fartyg vi egentligen vill sänka? Varför är vi ändå här borta liksom? Ja. Oj, där hade de en mini-båt. Det var så mycket GTA. De ser ju typ ut sådär. Jag antar att vi inte direkt hade kommit i närheten med stora båtar. Så då ska vi smyga runt och sätta bomber på fartyget. Oj, här var det folk. Men måste vi döda allt? Ja, men jag dödade ju dig. Aj. Oj, oj, alltså det här är jättekonstigt. Ah! Fy fan vad läskigt. Det där var jag inte beredd på. Alltså det blir jättekonstigt när man är van vid ett sätt att spela spelet och sen plötsligt förändras det bara för att man är under vatten. Men det är ändå häftigt. Det är lite som i, precis i början av spelet när man var i rymden. Det är lite samma känsla fast under vatten. Men kommer skotten ens fram? Tack. Det är inte alls lika lätt att döda här och så. Nu är det förståeligt. Hej då. Det såg jättedumt ut. Looks like blah. Jag hörde inte vad han sa. Vi simmar ner för grottan. Simmar ner i grottisen. Depth gag. Jaha. Man får inte se vad för djupt antar jag att de menar. Oj! De här dykardräkterna tål vi inte hur djupt vatten som helst. Oj, jäklar vad gör de?
Jag vet inte vad hon håller på med egentligen. Det dunkar i hela skärmen. Det är skis, jag ser inte. Åh, oh, där ja. Den där äken vill vi. Jaha, det är en... Just det, det är en ubåt. Det är inte ett fartyg, det är den där ubåten som vi letar efter. Det är den vi ska sänka. Ja, ja. Här vill vi. Och hold. Och jaha, vi ska bränna upp den alltså. Bränna upp skiten. Det är bra grabbar. Och dra. Nice. Massa tunnor. Oj oj oj. What, vad händer? Hörru Keegan, vad händer? Oj, hur jäkla var han? Okej, okay, så skjuter du typ någon puls. Det var lite speciellt. Oj, bra att det är en fyr mitt i vattnet. Den är inte var så bra för fiskelivet. Oj, oj. Oj. Åh, vilken cool. Jaha, man ska... Ja, jag får inte dra musen och snabbt. Ja, tack. Jag antar att jag träffar här. Där så. Nu är det... Oj, oj. Nu måste ju hela ubåten sjunka, hoppas jag. Men vi kanske följer med på kuppen. Åh, oh, nu sjunker vi ännu mer. Och där tog vårt liv slut. Vakna, gubben. Ja, oj. Vad är det? Det där är inte så bra. Jag får ingen syre. Ah, jag klickar. Ah, tack. Fy fan vad hemskt att dö sådär. Tack så mycket. You okay? You okay? Simma då. Hur ska vi överleva detta? Ja, jo, no shit. Nu simmar vi härifrån, tycker jag. Alltså, hade vi verkligen... någon plan för den här biten? Det är ganska obvious att hela ubåten skulle sjunka över oss om vi är under den. Men simma då, gubbe. Vad jobbig den är. Åh, jag vill inte ha den på mig. Oj, nu är de sura här. Ska vi hålla på krigen också? Vad jobbig den är. Vad vill ni? Vad ska ni med mig att göra? Ni vet att ni bara dör. Så, slakt. Ni är säkerligen fler. Ja, det var det såklart. Aj. Aj, aj, aj. Vaka skydd, tack. Men Keegan! Han vill att jag ska dö. Oh shit! Tack. Åh, oh, det här var jättejobbigt nu. Det är bra att de lyser i alla fall. Så de går att se på något vis. En bakom, jag antar det. Det var han. Så. Nej, jag så kommer till där. Två till. Så ja, har vi ett till vapen? Nej, vi har bara den här. Det verkar räcka dock.
Eller räcker, jag menar att det räcker med ett vapen. Inte att den räcker, fast det gör den också. Ja, depth chargers, jaha. Så nu typ spränger de hela, spränger de i havet också. De verkar inte bry sig mycket om miljön, de där. Men simmar då för fan. Vill du dö? Nej, det vill du inte. Kom igen nu. Simma för allt du är värd, tack. Ja, safe vet jag fan om vi är. Kanske lite säkrare, men vi är inte safe, eller? Men ja, jag har ögonen öppna. Var ska vi nu då? Vi vill ju upp på land, liksom. Vi vill inte vara kvar här i... I vattnet då, då. Det är jättejobbigt här. Fiskenät, tror jag. Alltså, du... Sparka mig med dina små fossingar hela tiden. Kan jag liksom, du kan ju ha lite personligt avstånd. Okej, han var död, så det var lukt. Det var en liten haj där, ja. Men de kan inte direkt vända i de här trånga ytorna, alltså. Yikes. Oh! Ja. Hur ska jag kunna covera dig? Kan vi inte bara skjuta ihjäl hajarna? Fast de kanske... De tål nog en del dem. Så länge han inte har några öppna sår så. Okej, jag testar bara simma där. Nej! Fy fan vad läskigt. Kan jag... Nej. Fan. Hur ska man göra här egentligen? Ska jag... Nu gick det. Fy fan vad läskigt det var sen när han kom och... Aj. De fortsätter ju smälla. Kan de sluta med det? Ja, jag ska inte stå i fönstret. Det är lugnt. Jaha, ska vi ner igen? Okej. Okay. Ja, du verkar hitta bra här så. Säkert bara ännu fler hajar. Va? Vad hände ens? Fattar inte. Ja, vi... Ja, ska vi ner dit kanske? Det borde vara bra. Vad är phase 2 då? Åka och attackera ur båten eller? För den lär inte att sjunka helt och hållet eller? Av en liten... Eller av liten men... Var uppdraget färdigt nu eller? Eller? Ja, det var det. Då kollar jag på den här cutscene och sen får dagens avsnitt ta slut faktiskt. Lured away an entire fleet, sunk a destroyer, and I was still wondering one thing. Where's Rourke? Here, ahead of us, waiting. Is that good? Ghost. What happened to him? Ja. Vart har han gömt sig egentligen? Something in that factory. Something the Federation never wanted us to see. And we were about to find out exactly what it was. Okej, vi ska åka och förstöra... Eller förstöra, vi ska åka till deras lilla fabrik sen. Men det får ske i nästa avsnitt. Så jag vill tacka så mycket för att ni tittade på den här videon. Vill ni se mer kod och annat skoj får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera. Ha det bra nu! Hej då!